ormar. Bartolomé skal ha till äta. Han är pura vittler. Jag kan säga skäva upp på vinter här. Ja. Ska vi äta Bartolomeus? Nästan du vittler. Skäva kan du ruta nya annat jag vill det. Så det har vi redan här också äta. Vi får att vi då inte får ge något.